så tycker han att det är hårt, men det är inte så hårt som det ska vara. Och när det är lugnt, då kör han för hårt. God eftermiddag. God kväll, Lax. Ja, jag har precis. Ja, grymt. Nu är det uppsvärm, har du fått ta... Nej, Robban står här med oss. Nej, jag åker med lite. Har du fått ta det larmställ, Lax? Ja, precis. Ja, det är gött. Funka på en lastbil och skit, det drog ut på tiden. Ja, ja, men huvudsaken att det blir ett jobb sen är han här. Precis. Kör vi alla det, eller? Ja. Fy fan. Ska vi se här. Det är någon som har gått ut det här framme. Någon som är dåligt uppvärmd som vill ha lite första. Ja, men exakt. Nej, fingersvänga. Ja, men det ligger på tre. Tre och halv. Vi har många startande. Ja. Körde du igår, Ax? Vad är det för någon? Samma sak, eller? Igår, ja. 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 Drack du på första eller andra varvet på gruset? Första. Jag satt och sov där. Ja. Fan, det, men då det, är vi... När jag väl kom på att jag skulle börja trycka, då... Förrökt. Jajamän. Då ser vi bara till att vi ligger långt fram där. Då åker ja. Vi inte av. När vi går in i backen. Om pultmätaren inte kopplar upp, spelar någon roll eller? Nej, inte på det här. Nej. Det är lugnt. Jag blir lite utdraget. Ja, det är helgen då, David. Ja, jag går ju dagtid nu, vet du. Jaha, du har bytt sedan. Jajamän. Ja, skönt. Jag jobbar hemma. Rundar man jobba. Av i lunch. Ja, ja. Ja. Kalla det vad ni vill. Ja. Jag gjorde faktiskt ett seriöst försök att ta mig igenom den där hemstudiekursen. Ja. Men... Jag gick direkt på prov i slut och gjorde det där istället, så sparade jag 6 timmar. Man skulle ta körkort då? Japp. Skete att läsa boken och åkte och skrev teorin direkt. Jajamän. Ja. Det får bära eller brista bara. Och något ja. Lär man ju så av det. Och jobbar man i en myndighet där alla ska med, ja, så får man göra provet hur många gånger som helst. Ingen ska bli underkänd. Nej, så är det. Nej. Det också. Och så ska det vara ett kryss två frågor och så står... Nej, det var fel. Okej. Det var lätt att rätta. Nu är det två alternativ kvar, då provar vi igen. Jaha. Det låter som skoterkortet. Kursgubben ja. Vill hem fort som tusan. Skriv så här sen kan jag åka hem. Jag lägger facit här framme. Och så går jag ut ett tag. Ja, ungefär så. Körkort 98 eller 99, vad är det då bara? Vadå? Om man har körkort före 99 eller 98 behöver man inte skoterkort, va? Före 90 ja, eller 00 tror jag. 00. Ja, det är något sånt.
Skönt. Ja, du åker upp snart. Sportlov eller? Ja, skönt. Åker ni runt Sälen eller? Okej. Härligt. Hur ser det ut med snö där uppe nu då? Ja, såg att det var väldigt blött i Sälenområdet. Leder och sånt där. Ja. Ja, ja. Ja, det är lite skönt. Då ska vi se, pojkar. Och så kom ihåg att det går lite kullersten efter där också. Det är väl en liten knix efter även du går igenom den där bron. Och så dags. Ja, även det är ju lite upp för kullerstenen där. Ja, exakt. Och så hela det går fan upp för en bit innan man svänger höger igen. Ja, jag tror det. Jag tror det. Det är skönt att det inte är någon spurt i alla fall. Ja, verkligen. Den är hemskt den där. Man ska upp där och sen spurta. Vad är det Wenger gjorde förra året? Ja. Ja, han körde så inåt helvete. Lite bättre faktiskt. Men det finns ju någon, det finns ju typ någon ny likadan i de här nya i världen också. Som är riktigt, riktigt, ja, de här nya Tour 40 eller vad den heter. Det är ju någon sån här jättelång, som är ännu längre än det här på grus. Och sen en typ 600 meter sprint. Ja. Det är Lummelunda grottan. Ja, exakt. Nu ska vi se här. Här var det. Alla har fredagsfeeling. Ja. Ja, trycks lite grann. Ja, det är jag det. Jaha. Ödmjuk som vanligt. Jag tänkte jag skulle kontrollera det här. Men... Lagom utdraget. De blev lite. Blev vi av med några va? Ja. Ja, men där blev det väl lite, lite mindre, va? Ja, ser ut som det släppte. Jag spruckade rätt ordentligt. Nästa varv har de vaknat.
Det gäller ju verkligen att veta när de där småbackarna kommer. Ja. När jag körde igår, då sprack du. Då låg jag längst bak i lungan. Ja. Och vet du när de där kommer, då kan du gå fram och lägga det längst fram. Ja. Och sen åka igenom lite lätt. Ja, precis. Och så trycka när man ser att svansen kommer. För då ofta när det går ner för sen, då har man det lättare i klungan. När farten kontra de som ligger längst fram så kanske får kicka. Ja, man får jobba sin i helvete när spricker man är på fel sida. Ja, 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 verkligen. Vart kickar du nästa gång då, David? Jag tänker vi kör upp ur vattnet där. Ja. Och sen fortsätter hela vägen upp till vi svänger ner mot varvningen där. Ja. Så får vi nog några till att släppa i alla fall. Ja. Vad sa du, Johan? Ja. Och sen blir det lite återhämtning vid varvningen där. Och sen går det upp igen in till vulkanen. Men ligg långt fram där. Där vi går upp. För nu kommer ju svansen här. Ja, de kommer ju tryckas igenom. Ja, de kommer tryckas igenom här nu. Så var beredd här nu nerför. Ja, men exakt. Och så ska vi snart upp igen. Och har de släppt en gång upp för, då sitter de inte med nästa backe. Jag bara passar på att dricka och få lite ur benen. Det var en riktig lätt U23 kille med som var A-plus åkare i viktmässigt. Han lär ju kunna köra upp. Han vägde väl typ A-50 kilo. Där var han. Ena av benet. Får se här om tiden finns och benen känns efter. Det är ju distans imorgon, så var lite kvar. Ja. Man får ta de tiderna som finns, så är det bara.
Nej, och precis. Det blir så mycket skönare sen när man ska äta. Ja. Stressen är borta och... Hur länge jobbar du, Micke, idag? Halv sex. Ja, pojkar, är vi med nu? Ja. Söker vi oss lite längre fram. Bra killar. Mycket bra pojkar. Tappar några. Ja. Vi breddar igen utifall. Ja, Jansson. Kommer vi nu, Roman? Ja. Är bra killar.
en liten fartökning där framme nu. Kommer en liten puckel här också. Jajamän. Bra smack. Så kommer grejerna man kan tajma med tuffarna. Och vi kommer glida kapten här fransmännen ut för. Så låt han gå. Kommer snart en utförsbacke. Mycket bra killar. Nu är det med kappa lugnt och fint. Ligger vi fint i klungan. Och så bara glider vi fram precis innan gruset börjar. Engel, han har inte varit fram och visat så många sekunder, eller? Ja, visst. Ja. Riktigt snyggt kört killar. Tar vi bara sista backen här lugnt och fint. Och så upp över krönet sen så får vi lite vila. Igen ut för sen. Och så har vi bara grus och akvarie kvar sen. Vad sa du, Johan? Ja, visst. Jajamän, killar. Har vi grus? Väldigt bred klunga nu. Ja, alla ligger nog på samma här nu. Ja, Micke, kom jag här. Bra killar, kan vi bara åka med? Hela vägen över krönet.
Mycket bra pojkar. Kanske gå in och handla någonting. Vi kollar lite. Mycket bra killar, mycket bra. Passa på att drick. Så bäddar vi bara in oss nu. Nu kommer det inte hända något innan vi går upp ur akvarie. Riktigt bra killar, riktigt bra. Har du aldrig man får vara en massa afterski? Ja, jag undrar om han är hemma nu. Jag vet inte. Han var inne och surra i tisdag. Ja, men då var han bladig. Ja. Lyckost. Ja. Liten ökning där fram. Det är samma fransman igen. Undrar om det är han som är så jävla lätt där. Nej. Nej, han har slagit av också, han har slagit av. Ja, då gasar han igen. Men han väger så lite, han kommer bli uppvätt. Nej. Jajamän. Och upp för sista kvar i killar. Så gör det inte så jävla mycket om man inte är i spets. Bara man har lite ryggar. För sen när vi går över krönet och börjar gå in mot målet, då kommer vi med mycket mer högre fart. Ja. Exakt. Hur många sekunder räcker bilen? Den kan du nog ta. Tar du den precis där i krönet, då räcker den nog hela vägen till mål. Ja. Då är det 30 sekunder eller något sådär. Den är ganska lång. Man gör för ja. Det är en halv kvar nu, killar. Ja, vi är med lite utdraget nu. Ja. Det slås av.
Två killar. Är vi beredda här? Vi börjar närma oss backen sen. Amen. Alltså då. Ja. Du har representant av SWE längst fram. Ja. Man kommer klung. Är du beredd? Kom igen nu, gubbar. Nu jävlar. Är det som kräkt? Sista biten nu. Det är kröna. Mycket bra jobbat. Här kan man ta bilen. Du kan ta strax. Nu kan du nog ta några jobbat. Lite till. Mycket bra killar! Ja, Robert. Ja, Johan. Ja, Micke. Mycket bra killar. Jättebra killar, helvete vad bra. Ja, kul det var. Ja, bra kört. Ja, riktigt bra killar, fan vad bra. Jättefint tajmat Johan och Robban där, perfekt. Men hade du också bilen Johan? Ja. Ja, hjälmen. Micke, var du inte två Johan? Jag hade bilen. Var du inte två? Det här är grymt, Johan. Riktigt bra. Det här är bra. Var kom du, Micke? 29, 27 kanske, jag vet inte. Nej, jag tror att du ska nog inte kolla. Alltså, okej. Okay. Jag tror att han räknar av före i slutet där. Alltså i själva den listan. Men du kanske kolla på nollor. Jag har inte kollat med. Ja, växlarna tog i slut. Ah, du hade, okej. Okay.
så ställde jag på riskgulvet på träningen. Ja,